Välkommen till Ute. Idag sitter jag vid Lidsjön i Västerbottens inland. Sitter i en Plow Point Shelter. Jaha. Och här sitter du. Ja, jag är hungrig. Hungrig? Ja. Över kött. Jag har med en gris här. Det är länge sedan vi var borta i Karax. Ja, det börjar vara några år. Man börjar bli lite stel i ben. Tänker du steka allt det där på den lilla pannan? Ja, satan. Och ingen riktig eld har du heller. Nej, eld i lådan. Jag har en sån där låda med. Jag har blivit modern med tiden. Ja, det blev så. Ja. Ja, titta där. Jag har gammal sidfläskfett där. Jag vet inte om det är surt. Får koka bort lite. Och sätta smör. Åh. Ja. Och hur hamnar vi här? Nåja. Jag lånar någon eremitkoja stuga här. Tänkte jag skulle vara lite i fred. Jag har hört en bil och en hund, så det var inte riktigt i fred. Jaha. Ja, det kan vara svårt. Så! Så, det är bara att sätta i smöret då. Jajamän! Borde gå och steka med en sån där liten eld. Och en liten panna. Ja, morika. Riktig morika. Riktigt. Deras minsta är det. Ja. De hade ingen mindre. Den stora vännen har den minsta stekpannan. Ja. Hur rimmar det ihop? Nå, jag vill ha lite i ryggsäcken. Ja. När jag ska gå på hajk. Ja, men den värmer bra den där. Jo, det är jag. Ja, ja. Då är det bara att äta och gå och sova i det midskojan då. Jo. Ja. Hej. Mat är viktigt i skogen. Det skulle snöa, men det har lagt is i alla fall. Det kommer väl snö. Ska vi ta närbilden här? Vuckor du lever? Älg lever. Ja, bra. Med talbar. Nej, talbar var det. Den har legat i gräs. Jag gör ju gris här och så får vi älg lever med lök där. Inte blir vi hungriga inte. Nej. Perfekt. Och isen den lägger sig. Tack.
Nu kommer vintern. Vet du vad det heter när isen låter när den lägger sig? Nej. Kajomar. Kajomar? Jomar. Jomar? Ja. Isen jomar. Jomar. Jo, inte. Nej, du tänker bara på att dricka du. Nå niin. Jomar. Nå niin. Nå niin. Oh. Sipulia. Sipuli piffi. Mä tein te biffi. Se Mä en varmt liitä. Mä voi voi. Joo. Äli leivä. Olet. O gris. Gris, vad är det här? Väskare. Väskare? Ja. Är man ute, då ska man äta ute, va? Absolut. Jag ska sitta inne. Du saltar lite mer än det. Saltar var fiskare. Du är ute, där kan du aldrig ha en innestående måltid. Nej. Det går inte. Jag har stor eld och stor panna och du har liten eld och liten panna. Ja. Oh. Olika skolor. Lite vatten på det här. Ja, det blev kvar lite till kvällsmål. Ja. Ja. Det är bra. Kan vi värma på. Antingen på kaminen eller så på gasolspisen. Oh. Om inte gå att äta ute. Man ska passa på att äta ute. Mm. Och det här är billigare än att äta ute i stan. Ja. Herregud, ja. Oh. Då behöver man inte vänta på maten, man får göra det här. Och äter man i stan, då får man 110 gram kött. Nu fick vi 2000 gram kött av olika sorter. Oj. Nu plockar man en lava. Nu får den göra det. Moni. Ja, nu har vi ätit också. Ja, men jag har inte sovit mycket. En laddning har jag sovit. Ja, i ett vindskydd vid sjön medan isen lägger. Då smakar fan maten bäst alltså. Och för att sitta in i stan och äta någon jävla mikromat. Det är inte min grej. Det är så här det ska vara. Ute.